sköna själ än en sjåpig själ. En ordlek. Ja, inte Shakespeare direkt. Vem? Åh, en elefant är på väg hit. Och den har cirkustältet på sig. God morgon, pojkar. Så bra. Morgonstånd har guld i mun. Förlåt? Jag vet inte om en sån näpen varelse kan svälja vad jag åsyftade. Jag är här i ett ärende, tack. Och jag är här att tillfredsställa alla era behov. Ja, tack, lite senare. Det blir säkert bra. Jag söker en ung man här. Ja, det är klart en gammal tacka som ni ska lite lammkött. Jag ställer upp. Hela jag står upp för din sak. Ikväll ska jag ge dig allt jag har. För i mörkret finns bara kroppsspråken kvar. Och ikväll ska vi tala med varann. För jag är som skapt för dig. Och du är som skapt för mig. Jag är född att älska dig, baby. Du är född att älska mig. Och jag får aldrig nog av dig, baby. Är jag inte gjort för dig? Ikväll ska jag ta mig en kopp te. Ta ett fotbad och klippa naglarna med. Koka te. Det blir hett. Ja. Där påsen dinglar i min hand. Jag gillar att hålla den. Och sen bara skålla den. Visa att du kan vara flörtig. Jag blir född på nytt med dig. Du blev född när jag fyllde 40. Jag har säkert bytt på dig. Jag är född att älska dig, baby. Du vet inte hur man gör. Och du har kommit in i mitt hjärta. Jag står hellre utanför. Dig. Ja, det kanske hon har. Du har dessutom nypit mig i armen. Förlåt. Nu tar vi en sak i taget här, unge man. Ja. Nu är det så här att när det gäller Julia så kan hon verka väldigt kaxig utåt sett. Innerst inne är hon fortfarande ung. Men oroa dig inte. Hon är åtgårdsfull. Hon är skör. Helt uppriktig i min kärlek. Oj då. Jag älskar henne över allt annat på denna jord. Jag vill ge henne mitt liv, mina drömmar, min kärlek, min tack, himmel. Tack, nu räcker det, tack. Nu är det lite jolmigt tycker jag. Okej, kan du hälsa Julia att hon går och biktar sig imorgon? Ja. Fader Lawrence kommer vara där och han viger oss i hemlighet. Hoppsan, här går det undan. Kan du hälsa henne det? Ja, kan jag väl. Tack. Vänta. Nej. Men kan du ge henne en kyss från mig? Det är klart att jag kan. Tack. Ja men hallå! Hur är detta? Man kan väl inte vidarebefordra någonting som man aldrig har fått?
det var ingen tunga. Nej, och hur kul var det?